På en träningsplan med konstgjort gräs tränade Henke Larsson fotboll för första gången sedan Hollandsmatchen i november i fjol. Och det var en pigg och löpvillig Henke som visade upp sig på Norrvallas träningsplan. Och tydligen är spellusten tillbaka. Känt efter och tänkt efter vad jag vill med livet. Och har kommit fram till att det är dags att börja träna, så får vi se om vi kan komma överens där. Och nu tyder allt på att ett nytt kontrakt kommer att skrivas inom de närmaste dagarna. Det är klart att man kan säga att han har ju bestämt att han fortsätter, det, så är det ju, så att det kommer säkert att lösa sig. Så ni menar att ett kontrakt är på gång? Ja, det är klart det. Annars hade det inte varit här. Och när ska det skrivas? Ja, det blir väl inom de närmaste dagarna. Det ska väl vara några detaljer som ska finjusteras här, så att man är överens, det vet jag, så att det är inga problem. Henke själv däremot är lite mer förtegen. Där återstår ju en del grejer, det gör det ju. Sen när det blir färdigt, det vet jag inte. Där är ett möte planerat i nästa vecka, tror jag. Så får vi se vad som händer då.